Lesson 4, Living in America. Nej, men det känns lite kalanka att köra den här låten så som vi gjorde, och det var lite så det kändes under den perioden också. Vi hade precis slutat gymnasiet och jag hade precis gått på SOS-bidrag och alla var skitglada. Vi har fått ett skivkontrakt och helt plötsligt blev vi superstora. Så det kändes ganska surrealistiskt och helt fantastiskt på samma gång. Och den här låten var en av de låtarna vi spelade in själva i ett sovrum hemma på en liten portastudio på 8 kanaler. Och den tog oss genom hela Sverige och en liten bit till, kan man väl säga. Fantastiskt. Applåd för det första. Tack. Vi går vidare då. 2006. Dying to say this to you. Kör vi, grabbar. Det där lät ju för jävligt. Hur tänkte du här? Nej, men vi tänkte nog att det var ungefär så där det kändes under den perioden faktiskt. Nej, men det var enormt kaotiskt och väldigt galet. Vi spelade in den här plattan i USA och jag tror vi som medlemmar i bandet var inne i en period där vi alla... Det var lite upp och ner, allting var lite galet, både på gott och ont kan man väl säga. Så det lät, känslomässigt så kändes det nog lite så här för allihopa. Får vi höra lite till? Okej, 2009! Crossing the Rubicon. Jesper är som spelar själv. Förklara. Den är inspelad i Kalifornien, den här skivan, och lite Hotel California-känsla tror jag vi fick på den. Los Angeles har alltid varit, och Kalifornien för den delen har alltid varit en stor marknad för oss, och vi har alltid trivts där. Vi har bott där stundtals, och hela den skivan spelades egentligen in i USA och mestadels i Kalifornien. Så vi hoppades på lite surf-soundet, men det fick vi kanske inte riktigt hela vägen, men det är en bra låt i alla fall, Hotel California. Hotel California med Jesper! Okej, då är vi framme vid 2011. Something to die for. Well, I've been dancing with myself. Oh, oh, I'm dancing with myself. Oh, oh, I'm dancing with myself. Du kör lite beguiden här helt plötsligt ensam. Maja, hur tänker du? Det var en snabb tolkning när jag fick uppdraget det här idag att försöka tolka fjärde skivan. Och då tänkte vi så här. Okej, det är väl den här skivan vi faktiskt är mest... Vad säger man? Independent. Den här skivan vi har stått för mest själva. Den självständighet, nu har ni varit mycket i USA och så, men jag har ju hängt i Sverige så att independent, självständig då. Okej, förlåt. Ja, nej, men helt rätt, absolut. Fan, jag stör mig själv på sådana människor. Nu är jag en sån själv. Ja, det är gött. Nej, men det är helt riktigt. Vi gjorde allting själva och vi var hemma i Malmö och det kändes som det var dags att göra det på fjärde plattan faktiskt. Så den är vi superstolta såklart över. Så ni har dansat med er själva och gjorde den helt själva. Okej, sen den här sista, det blir ju lite... Men jag tänker att i framtiden då, 2050, när ni släpper den sista skiva och är större och äldre än Rolling Stone, så kommer det låta. Först då blev det väldigt tyst och sen så började du blinka här borta igen, Jesper, vad? Jag vet inte, man får ta jobb på kanske Stena Line som cocktailpianist eller någonting. Jag vet inte riktigt. Någonting i den stilen tror jag. Jag tror inte det kommer hända. The Sounds, ni klarade uppdraget. Fantastiskt bra tycker jag.